Det är vanligt att lärare skapar grupper som du som student kan anmäla dig till. Och om du sitter vid en dator, då är det snabbt och enkelt gjort. Om du bara har tillgång till mobiltelefon så är det fortfarande möjligt, men det kan vara lite knepigare. Jag ska visa det i slutet av den här filmen. Men vi börjar med det lätta sättet. Du använder dator, du är inloggad i kursen och det du behöver göra är helt enkelt att klicka på personer. Sen kan det bli lite förvirrat för det kan vara så att din lärare har sagt att du ska gå till någon viss flik. Men du har inte alla de flikar som lärarna har, utan den flik du har, den är grupper och det är den du ska klicka på. Nu får du en lista över samtliga grupper som finns i kursen. Först så gruppens namn och sen med lite mindre bokstäver en märkning av kursen. Och det är den märkningen som är densamma som är på lärarens flikar. Men det du behöver göra det är helt enkelt att rulla i listan tills du hittar de grupper du är ute efter. Och här har jag hittat dem. Och här kan jag då direkt se att den första gruppen den är full och därför är det ett hänglås på den. Men grupp nummer två, där finns det ledig plats. Och om du vill se vilka som är med i den gruppen så kan du helt enkelt klicka på den lilla pilen för att se vilka som är med i gruppen. Och vill du vara med i just den gruppen så klickar du på gå med. Och där var det färdigt. Nu har du gått med i en grupp. När du sen ska jobba i gruppen så behöver du inte gå den här långa omständiga vägen via personer och grupper. Utan i fortsättningen är det så att så fort du kommer in på kursens startsida så finns direktlänkar till de grupper du är medlem i just den här kursen. Okej, du som satt vid en dator är färdig nu. Men om du behöver använda mobiltelefon så måste du använda en webbläsare för att lägga till dig själv i gruppen. Det funkar inte att göra i Canvas studentapp. Och en webbläsare på mobilen, det är helt enkelt den app du använder för att surfa. Vanligast är att de heter Safari eller Chrome eller kanske Google. Och du börjar med att gå till inloggningssidan för ditt lärosätes Canvas och logga in. Hos oss i Kristianstad är den adressen hkr.instructure.com. Sen är det ungefär som på en dator, bara väldigt mycket pluttigare. Och på grund av att mobilens skärm är så liten så kan också en del menyer ligga på andra ställen. Börja med att trycka på den kursen där grupperna finns. Och inne i kursen behöver du hitta kursmenyn. Hos mig finns den under en pil lite uppe till höger. Och här väljer du precis som tidigare personer och så trycker du på fliken grupper och letar i listan efter en grupp med rätt märkning och med lediga platser. Och så väljer du att du vill lägga till dig själv. Och där var det klart. Och precis som i datorn så går det nu att hitta gruppen genom att gå till kursens startsida. Men det är ju inte så smidigt. För när du väl har lagt till dig själv i gruppen, då är det mycket smidigare att använda Canvas studentapp. Jag ska visa dig ett litet trick i Canvas studentapp som kommer att underlätta för dig. För efter några terminer med Canvas så kan studentappen se allt mera kaosig ut. Och alldeles särskilt om det har varit väldigt mycket grupparbeten i dina kurser. Men det här är enkelt att städa. Det är så enkelt att jag rekommenderar verkligen att du städar upp så här åtminstone en gång per termin. Högt upp på appens startsida finns en länk för att välja vad du vill ha på startsidan. Tryck på den. Och principen är helt enkelt att det du har en fylld stjärna framför är det som visas på appens översikt. Jag har redan valt bland kurserna och nu är det dags för mig att välja bland alla mina grupper. Så jag rullar längst ner för där finns grupperna och så letar jag upp gruppen för det grupparbete som är aktuellt just nu och trycker på stjärnan framför så att den blir ifylld. Och sen är det klart. När jag går till översikten igen så har jag bara den gruppen med på startsidan. Enkelt, smidigt och överskådligt. Det du behöver komma ihåg det är att om det blir fler grupparbeten längre fram, och det kanske det blir, då kan du behöva göra om det här för att få med även den nya gruppen på startsidan. Och skulle detta grupparbetet vara färdigt så kan du ju faktiskt släcka stjärnan för just det här grupparbetet.